liten pojk, han vill inte få leka sig. Han bara rusar runt i rummet och petar på varje grej. Nu får det vara nog, nu ska han höra på mig. Gå lägg dig. Spela ishockey. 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 Gå lägg dig. Brukar han kasta lite gosedjur. Och han tar sina kokosar och kastar massa kokosar. Du gillar rummet och jag vill bara han ska gå och lägga sig.